Gevär på axel! Framåt! Marsch! Stå! Halt! Kasta på! Stegar! Kött! Gevär att formera fyrkanten! Marsch! Gevär på axel! Vi får ta ett steg framåt, allt steg, så då. Det är viktigt att formera linjen. Marsch! Det är viktigt att formera fyrkanten. Marsch! Det är viktigt att formera linjen. Marsch! I väg till svängning med front, pluton, till höger. Rätta er! I väg till svängning med front, pluton, halvt till höger. Rätta er! Gevär till svängning med front, pluton, halv till vänster. Rätt er! Gevär till att formera fyrkanten. Marsch! Lite längre. Gevär att formera linjen. Marsch! De platserna vi har nu ska vi försöka behålla under dagen då. Hon är väldigt fyrkant.